Sebastian Martinez MMA nu här med Mattias Rosenlind som möter Rio Ibrahim på Trophy MMA den 27 december. Mattias, du skulle ha gjort din debut förra Trophy-galan. Det blev inte av, först skadade din motståndare sig, sen så blev du skadad. Hur frustrerande var det att förbereda sig så pass, komma fram till sista veckan och sen så bara blev det inte av? Vad ska man säga? Det är sport. Det är sånt som händer. Så bara ta nya tag. Nu har jag en ny match inbokad. Kör vi 100%. Ja, du bokades först mot Amin Afsan igen, men nu har han ersatts av Rio Ibrahim som jag tror enligt vissa är en lite mer publikvänlig matchning. Är det en uppfattning du delar? Jag har faktiskt inte så bra koll på honom. Jag visste inte förrän nu jag fick match mot honom. Och ja, det, alla motståndare står på andra sidan. Mm. Så det spelar ingen roll. Han har ju då, trots att han gjorde gott match i Cage Warriors, Europas främsta organisation. Tror du att du kan bygga lite från den statusen om du slår honom? Ja, han är säkert jätteduktig. Annars hade han ju inte gått match själv liksom, och gått match i Cage Warriors. Men som sagt, jag fokuserar på mig själv. Så får vi se. Så om du fokuserat på dig själv nu, du har haft ganska lång tid att kunna göra det. Finns det någonting särskilt som du fokuserat på? Finns det alltid teknik och ja, bara kör vidare. Det är mina tränare som bestämmer hur vi tränar. Så jag följer dem. Så din senaste match var då en seger över David Timur uppe i Stockholm på Irfa. Nu kommer du ju äntligen få gå match på hemmaplan och sen för hemmapubliken. För de som ser det för första gången, hur beskriver du din fightingstil för dem? Jag anpassar mig alltid efter matchsituation, men ingen kommer att bli besviken. Det lovar jag. Och så du tycker då fansen, vilken typ av match ska de förvänta sig? Du säger att anpassa sig allting möjligt. Men om du får föra matchen, hur för du den? En gång till. Om du får möjligheten att föra matchen, hur ser matchen ut i så fall? Om du verkligen har möjlighet att leda? Ja, jag tar det dit det kommer. Så får vi se. Vi har inte berättat allt för mycket. Okej, okay, fair enough. Vi stannar i Malmö då. UFC har tagit sig hit till Malmö och kör lite promotion sådär för UFC-galan som kommer i Sverige. Vad tror du just Malmö Fighters har att erbjuda både i framtida UFC-evenemang men också på en mer lokal nivå? Ja, du säger själv här, det är jättemånga duktiga. Där finns säkert jättemånga fler som är ännu duktigare. Det finns framtid, det vet jag. Ja, och en av dem vars framtid ser väldigt ljuset idag, självklart Mattias Rosenlind som möter Rio Ibrahim på Trophy MMA den 27 december här i Malmö. Mattias, tack så mycket.